Hej igen! Nya äventyr. Den här gången bär det faktiskt av tillbaks till Kopparhatten. Det var Nils som sa, jag vill åka till Kopparhatten igen. Okej, så då gör vi det. Jag gör som Nils säger helt enkelt och det brukar ju bli himla bra. Det är väldigt spontant när det handlar om Nils och man vet aldrig riktigt var man hamnar. Så också denna gång. Ni får hänga med får ni se var vi hamnade till slut. Riktigt roligt hade vi i alla fall. Ha det bra så ses vi igen allihop. Hej så länge. Hej på er allihopa. Det var stackars Claudio här igen. Tror ni inte Nils har beställt kycklingklubba igen? Förgrömmade hon. Mamma mia. Kan han inte äta någonting annat än spaghetti special i kycklingklubba? Spaghetti special i kycklingklubba. Det finns väl andra saker. Men nej, Nils ska ha kycklingklubba. Mamma mia, Claudio får försöka fixa den här, hela sitt hjärta, all sin kunskap, så att det ska bli gott. Mamma mia, kycklingklubba, mamma mia. Hej Nils. Hej. Är det dags nu igen? Ja, Kopparhatten time. Kopparhatten time? Ja. Och du, vet vad jag tror? Vi har kycklingklubba. Yes! Är det bra? Ja! Okej, då är det dags. Då är det Kopparhatten, Charali time och kycklingklubber. Yeah! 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 Här har vi det, Nils! Yeah! Maxi! Vad ska vi göra nu, Nils? Treehouse! Ska vi bygga treehouse? Ja! Okej, av alla de här pinnarna och grenarna som ligger här. Ja. Okej, då börjar vi. Okej, här har treehouse-bygget börjat. Byggmästare Nils. Går det bra? Ta i allt vad du kan nu. Ja, det är bra. Du är ju stark som Carl Alfred ju. Hur går det, Nils? Hur går det? Går det bra? Orkar du dra den? Nej. Inte? Nej. Ska jag ta den? Ja. Vad händer, Nils? Jag har någon där. Ramlar du? Ja. Hej du. Hej. Har du fått tag i världens största pinne? Våra treehouse börjar bli klart. Treehouse nu. Ja. Åh. Är det du som är Robin Hood? Ja. Är det det? Ja. Då får man akta sig här i skogen. Är ni redo? Japp. Hejade! Är det treehouse? Du, där kan vi bo, Nils. Ja. Vi bara behöver täcka över det med lite löv och buskar. Ja. Så kan vi bo där inne. Ja. Blir det bra? Nu kör vi igen. Okej då. Vad är det, Nils? Nej. Det är en liten snigel. En snigel? Ja, satt den på din jacka. Ja. Då ville han följa med ner till Charali, tror jag. Ja. Men du, han får vara här i skogen. Ja. Hej då, snigel. Hej då. Vad var hatten? Vad många. Ah, okej. Okay. Du, vad många det var, Nils. Tjena, boys. Hallå. Du, det ser härligt ut, du. Hej, hej! Vem är du? Ja, vad heter hästen? Ja! Hej, Nils! Har du det fint? Och äter kycklingklubbor? Och vad har vi för hemlis här då? Och du, är det gott? Är det pasta också? Mm-hmm. Och du, vill ha mer pasta? Mm-hmm. Okej, då kör vi. Hej då! Mm. Hur smakar det här, Nils? 1, 2, 3, 4. Mm, en gång till. Molto bene. Robin. Ah, jag tror jag dör. Eller ja. Där åkte den.
Sara. Ja, tackar. Okej, nu kör vi. Hur smakar det här då, Nils? Multat! Igen! Nej, och min också! Nej! Åh nej! Allt går åt skogen idag, eller hur, Nils? Ja. Åh nej, åh nej. Åh, hej lilla gubben. Hej. Hej. Nu äter vi! Ska vi äta ännu mer? Ja! Okej då. Vad hittade vi, Nils? Ficklampa! Åh, är det en sån som du kan ha på huvudet? En skattletarlampa. Och se på din skattletarlampa, Nils. Åh, vi hittade den under löven här, va? Var det en bra ficklampa? Kolla! Oh my gosh! Ser du ända ner den? Ja, jag ser den. Åh, får se. Åh. Är det ett fint treehouse, Nils? Ja. Ja. Är det kul att bygga det? Älgar i hav. Älgarna? Ja! Då har vi biljetterna. Ja, till älgsafarin. Ja. Kom igen då, kör vi. Nu bär du av, nu är det älgsafari. Det är du, Nils. Hej då! Är det älgsafari eller? Ja! All right, det blir spännande. Den, okay. När vi kommer ut till älgarna får vi se om de kommer fram till vagnarna. De brukar göra det. Och då delar vi ut kvistar och grenar. Så ni får leva och mata dem. Åh! Oh. Hur är det, Nils? Okay. Nu åker vi in. Och det ligger hem där. Ser du det, Nils? Ja. Han ser lite sugen ut. Ska de äta din, Nils? Ja, min. Nu, titta på den då. Räcka fram den. Åh, du, Nils. Åh, Nils. Ja, det är bra, Nils. Oj! Ja, det är bra, Nils. Du, Nils, titta. Ja. Var det kul? Ja. Du tog den så fort. Ja, det är bra. Tror du det där var morotshamburgare, men vad är det för någonting, Nils? En korv. Vad är det du har gjort där? Taco. En älgtaco? Ja. Det tycker den säkert är jättegott. Ja, tror du gör så? Ja. Åh, vad gott! Ja. Ja, vi får släppa en bra, Nils. Och så moroten då. Korven. Din specialkorv. Nej, inte gå. Nu kan du igen. Där, hör. Åh! Vad var det? Och idag, Nils hand åkte nästan in i älgens mun. Han blev lite förvånad. Hej då, älgarna. Vi ses igen. Jaha, du käkar upp mitt armband. Alltså så söta. Ja, det är de. Ja, du får sätta dig på huk, Nils, så får du ge dem. Hej. Åh, kolla, Nils. Hej då. Åh. Nu pratar de, Nils. Inte min hand. Nej, pratar du mycket? Nej, men, hallå där, inte äta upp min kamera. Jesus. Nej. Pratar den med dig, Nils? Ja. Överfaller de dig?
Och... Au! Nu får du hoppa upp, Nils. Hej, Nils. Hej. Hittar du traktorer? Ja. All right. Vad är det för något? Nej, en älg tröja. Jo. Nej, för tusan. Vända tusan, ja. Snälla. Nej, inga älg tröja. Människor. Tittar vi på våra äventyr, Nils, på tvn? Ja. Erika Falken direkt. Ja. Okej, och vem är du idag? Jag är Robin. Yeah! Var det fint? Ja. Var ska vi åka nu, Nils? Tillbaks. Ska vi? Har du min jacka på dig och din skattletarlampa? Ja. All right, då åker vi då. Nu åker vi! Ja! Var är Nils någonstans? Hallå? Ja! Där är han. Var är vi någonstans? I Maxwell. Yes. Right on. Hej, lilla killen. Hej. Avslutar vi på Max som alltid? Ja. Ja, det gör vi. Och du, vi har varit på Kopparhatten idag och på Treehouse. Ja. Det har vi. Men sen när vi skulle åka ner till Skärlid och till Odensjön, då hade pappa fått en parkeringsböter. God damn. Och sen tänkte Nils så här, nej, Nils ville till älgparken. Ja. Så vi åkte dit. Och du, det var kul. Vi hamnade på älgsafari. Ja! Du, det var så kul. Ja! Ja, det var så kul. Vad hände när du skulle ge älgen din pinne där med löven på? Försvann din hand in i älgens mun? Jag säger... Nej, gjorde älgen så? Jo. Ja, så gjorde älgen. Men den var snäll. Ja. Ja, det var. Och sen träffade vi en massa söta getter som du också gav mat till. Ja. Ja, det var roligt. Du. Ja. Men du, vad ska de göra nu? De ska... Läka. Ja, och de ska prenumerera. Och de ska prenumerera på kanalen som heter... Och ni ser det, tipsar. Ja, och Nils tipsar. Yeah! Vi ses på YouTube. Ja, hejdå. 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 Nu käkar vi. Nu käkar vi.